Sa du att du heter? Hanna Hjort. Han är kommer. Utbildningsförvaltningen, precis. Så den här skolplikten. Hur obligatoriskt är det att gå i skolan hos er? Man kan få ett vite och det är 100% obligatoriskt nu, ja. Mm-hmm. Men så det är tvångsplikt alltså. Ni tvingar oss att sätta barnen i skolan. Från förskoleklass, det vill säga från 6 års ålder, eller? Till de är årskurs 9. Okej. Och då är det väldigt viktigt att förstå, vem är ni för att kunna tvinga medborgarna att göra det? Jag menar att vi som statens medborgare har ju rätt att utöva vår makt. Och ni säger att ni kan påtvinga oss att sätta in dem där. Vem är ni som tvingar oss? Vet du det? Inte du. Du är ju anställd av någon, eller hur? Du är ju anställd av Haninge kommun. Och Haninge kommun är ju egentligen ett businessbolag, affärsbolag. För det första så måste du faktiskt legitimera den där verksamheten som tvingar oss för att vi ska besvara några frågor till dig. Och det är jätteviktigt faktiskt, och det är inte någon nyck jag har, förstår du. För det här är jätteviktigt att reda ut, för det finns dessutom farhågor nu att barnen har steriliserats i de där skolorna som ni tvingar dem att gå. Med dem, för ni har installerat i varje klass de här modemen som strålar wifi hela tiden och däckt. Rätt okontrollerat hur mycket de strålar och hela tiden. Och så påtvingar ni dem använda de där iPads och planchetterna och allt sånt där som strålar. Så egentligen så det är en fråga om, det kan bli en fråga om krigsbrott. I stor skala. Det kan hända att de har redan steriliserats hela generationen. Men jag upplever att du riktigt vill inte legitimera din verksamhet. Du vill bara påtvinga några overifierade, ovaliderade personers bestämmelser. Jag vill ha att du skickar till mig Haninge kommuns konstituerande dokument. Jag vill att du skickar till oss din anställningsavtal. Och jag vill att du skickar till oss... Du säger att det finns någon lag som bestämmer att vi måste lämna barnen till er. Så du är ju van bara att tvinga människor att göra det utan att legitimera dig och er verksamhet. Och det viktigaste är att ni legitimerar, ni säger att det finns lag som tvingar så vi måste göra det här. Men ni har inte visat att det finns överhuvudtaget staten kvar. Ser du är inte ens intresserad att förstå hur man ska lösa den här frågan. Du vill bara bli av med mig.
Okej, okay. Men då ska du anteckna vilken information jag behöver. Jag behöver att du ska leverera det här avtalet med den här lagstiftaren som Paula har. Så du säger att det är någon lagstiftare som har stiftat att tvinga henne att gå till den här anläggningen där barnen steriliseras. Och jag vill att du skickar till mig vem har stadgat den här lagen och vilken rättslig status till Paula den här verksamheten har. För det är ju uppenbart, jag kan ju förklara det lite mer för det är ju nytt för dig. Det är ju regeringskansliet som är ett businessbolag och sen är det riksdagen som också är en Duns & Bradstreet businessbolag som styrs av Unidroit och Europakommissionen. Och det är Europakommissionen som driver de här elektromagnetiska genom UPC. Elektromagnetiska teknikerna som de installerar i skolor som steriliserar barnen. Så det här är ett stort Europakommissions dödsläger som ni driver. Och det är väldigt viktigt att ni tar itu med det här. Och utreder vem är ansvarig. Och ja, och vad heter din chef sa du? Madeleine Mariasvin. Ja, men det låter finskt, ja. Är det så? Ja, okej. Okay. Men i varje fall, ja, det är jättebra ifall vi reder ut det här. För jättebra. Ja, tack så jättemycket och lycka till med utredningen. Hej, hej. Hej då.